Ben Gurion, Bill. Whiteboard dong. Banyak tegbotan. Sorry. Det här är vår allting som vi går igenom här. Okej. Då går vi addition. Adera addition. Avbro. Okej. Det här är addition avbro. Med sama nämnare. Okay. So till exempel entry jadel, ada ramai entry jadel. Det blir 2,3. Kom igen. Ja, men Arman. So, ada Arman Bora Teliarna. Man ada Bora Teliarna. En present with two. Four. Och sen. Nämna kommer bara en av dem. Tre. Mm. Det blir två tredje. Yes. Okay. Sju av fem. Sju femtedelar, säger man. Ja. Inte sju och fem. Om man säger sju och fem, det är 7500. Ja, nej. Ja, i Sverige när man säger sju och fem. Du får rätta mig, Johanna, om det är fel. Om man säger sju och fem i Sverige, det betyder 7500. Eller, ja. Det låter rätt. Ja, det låter rätt. Tack, Johanna. Okej, okay. Så ni kan inte säga 7/5 den här. Ni kan bara säga 7/5. Okej, okay. Den här sättet heter brokform. Och vi kan också omvandla den i blandad form. Hur gör man då? Kom igen. Blandad form. Ni ska bara tänka på division. 7 dividera med 5. Hur många 5 år får plats? I 7. 1. Och sen resten skriver man som täljaren. Och nämnaren är detsamma. Alla fattar. Nej, du är ensam. Alla fattar? Ja. Vad bra. Nej, men jag sa ju bara att det blir det. Nej, det är två. Alla fattar? Ja. Okej, okay. Det är bara tre. Okej, okay, vi tittar en gång till. Så vi får... Elva tredjedelar. Tredjedelar. Ja, tredjedelar menar jag. Tredje. Tredje. Okay. Ni måste säga, lära er ordningstal.
Questan andra tredje fjärde femte sjätte sjunde såna. Okej, samma sak när ni säger datum. Idag är det 19. Datum idag? 19 januari. Ja. Januari. Såna måste ni använda. Okej, så 11 tredje delar. Och i blandad form. Det blir det 3. Omega 3, 11. Ja, 3. 3 och där kommer 2. 2, 3 delar. Ja, 2, 3 delar. Jättebra. Delar och... Svar? 15 tredje delar plus... Va? Pratar du nu? Okay, när man adderar med heltal så adderar man heltalen. Så 4 plus 6 är 10. Och sen adderar man som vanligt, 1 plus 2 är 3. Tredjedelar. Och då, den här är, blir, vad blir det den där? 3 delar med 3 blir 1. Ja, det blir 1. Så det måste vara, svaret är 11. Fråga, ni har frågor? Är det fel om... Jag räknar det 35. Är det fel om man skriver 3? Är det fel om man skriver så här? Är det en fråga? Nej, är det fel? Ja, det är fel. Ja, det är fel. Det blir, svaret blir 35 tredjedelar. Tredjedelar. Nej, svaret är 11. Svaret är 11? Ja. Därför du har 10 plus 1 är 11. Därför den här är en hel. Den här är en hel. Så 10 plus 1 är 11. Men om ni skriver 10 tredjedelar, det är fel. Okej? Ni måste förenkla hela tiden. Okej. Nästa. Nej, jag ändrar. Det går bra med den här. Hur skulle ni räkna den? Jag räknar 3 gånger 5 blir... 15 plus 2 blir 17. Jaha, menar du så? Nej, du behöver inte göra det. Ja, det är okej. Okay. Vi gör den som annars. Vad heter den igen? Sharif gör, okej. Okay. Sharif säger så här, vi kan multiplicera den här. Ja. Där är den. Så har vi 17. 50 delar. Ja. Adara med den, och sen igen, där är 24, 50 delar. Och 17 plus 24, det blir... Vad blir det? Det blir 31. 32. 41 menar du? Ja, 41. 41, ja. Ja, 50 delar.
Okay, blended form. Lebih lengre, saya tahu. Ada bro, so Adman kan say that. So lebih otta of n femtedel. Okay? Lebih the lengre faktis. Men om man säger så, om man gör det som, som vi har gjort innan, så 3 plus 4 är 7. Mm-hmm. Sen 2 plus 4 är 6, femtedelar. Men vad händer här? Det är mer en hel. 6 femtedelar är samma sak som en och en femtedel. Så jag har redan 7 där, plus 1 där, så har jag 8 och en femtedel. Frågor? Frågor? Nej, jag fattar, jag ska tänka lite hur du har tänkt det blir så. Ja, därför att den här sex femtedelar är ju samma sak som en och ett och en femtedel. Mm. Mm. Hur du tänkte från början? Jag har redan 7 plus 1, det blir 8. Ja, men min fråga är att hur har du hittat 7 där? 3 plus 4. Här är 3 och här är 4. Det blir plus ASB. Yes. Det är bra. Bara fråga på. Frågor? Vad säger ni? Är det någon som skulle säga något? Nej, jag sa det okej, det är bra. Ja, det är bra. Okej. Nästa. Med olika nämnare. Okej. Okay. En halv plus en tredjedel. Vad ska man göra då? Man ska göra förlänga. Vi måste förlänga att de har samma nämnare. Så den här förlänger vi med 3, den här förlänger vi med 3, och den här med 2. 2 och den också med 2. Det blir 3 sjättedelar, och där med 2 sjättedelar. Så blir det 5 sjättedelar. Mm. Frågor? En till. Ja, man ska förlänga då. Mm, förlänga med 4 och 5. Så förlänger vi med 4, med 4 där, med 5 där, 5. Okej. Då har vi 8 tjugondedelar, addera med 15 tjugondedelar. Då har vi 23 tjugondedelar. Och i blandad form. 1 och 3 är 3. 3 och 20 där. 20 delar. 3 20 delar. 1 och 3. 20 delar. 20 delar. Okej. Nästa. Måste förlänga igen. Man måste förlänga igen med vad? 3 med 6. Vad sa du? Vi går med
Ni tre. Tre gånger med sex. Den med sex. Jag vet inte vad du säger, Radia. Okej. Okay. Vi multiplicerar det här med två. Ja, två. Ja. Därför då är de lika redan. Mm-hmm. Just det. Du är lika redan. Okay. Jag ska bara berätta en sak innan ni går vidare. Det går bra också att ni förlänger den här med sex, den här med tre. Är ni med? Mm. Det går bra också, inga problem. Vi ska göra dem tillsammans. Okay? Vi ska göra den här först. Så har vi fyra sjättedelar. Vi ska göra den här först, det första. Och sen fem sjättedelar. Så har vi... Nio sjättedelar. Nio sjättedelar. Och det är... Tre. Och ett. Tre. Tre. Tre sjättedelar. Sjättedelar eller ett. En, två. Jättebra, en halv säger man. Därför den här måste ni förkorta. Mm, visst, okej. Okay. Brocktal måste ni förkorta hela tiden i enklaste form. Så om ni svarar en tre sjättedelar, det är fel. Okay. Och det går bra också. Vi ska titta på den här, vi ska räkna. Så har ni 12 åttondelar. Addera med 15 åttondelar. Så har vi 27 åttondelar. Och då om vi dividerar den här med 9. Med 9. Tre. Så blir det samma sak som ett och ett halvt. Så det är exakt samma. Inga problem. Okej? Okay. Ja. Och det samma, ni gör exakt samma med subtraktion. Så om det är subtraktion, till exempel, har vi... Då gör vi exakt samma. De är lika. Så har vi två, så det här med ett, så är det ett. En tredjedel. Fattar ni? Ja. Två minus ett, okej. Okay. Två. Mm. Femtedelar. Femtedelar. Okej. Okay. Det är enkelt nu, va? Ja, det är enkelt. Mm. Så har vi till exempel... Tre. Mm. Aj. Det kan vi inte. De är olika nu. Mm. Okej, så har vi fem sjättedelar. Så tar jag med fyra sjättedelar. Så har vi en sjättedel. Sjätte. Inte sexte. Sjätte. Sjätte. Ja, ni måste lära er detta. Det är en matematikutveckling, så ni måste lära er detta. Frågor? Frågor? Nej, det fortsätter. Jag fortsätter. Jag har inget mer. Jag måste ha frågor. Jag är klart för den som vi skulle räkna idag. Okay. Nej, jag har gjort till och med till addition och subtraktion av bråk idag. Ja? Inga problem. Ah, just det. Jag har en till exempel. Som ni kan titta.
Mm. Okay, Ardulekhon. Vilken tid? Över. Ja, jag slutar för nu. Ja. Okej. Okay. Nej, förlåt. Okej, okay. Hur skulle ni räkna den? Första man kan göra 4 gånger 3. Ah, inte riktigt. Eller multiplicera med 3. Nej, inte riktigt. När? När är 30, när än 10 i den här? 4 minus 2 blir 2. Sex minus kan det vara så. Nej, det går inte, va? Nej. Vad ni måste göra här, om ni ser så här, att den här delen, den här är större än den där. Ni måste omvandla dem till blockform. Hur man omvandlar till blockform? Ni måste multiplicera här plus där, multiplicera där plus där. Okej? Okay? Okay. Det är den som ni måste göra först. Okay, om den ska vara större av dem. En gång till. Den som står på höger. Om det var större. Ja, om den här är större, den här täljaren här är större än den där. Mm. Så måste ni göra på det här sättet. Okay? Vad gör där minustecken här? Den här minus? Ja. Ja, det här är minus. Om det är plus, så det är ingen betydelse. Det är ingen betydelse. Här kan ni bara göra 6. Och sen har ni 8 underdelar. Och sen har ni 7, en sjättedel. Det är bara den som ni ska göra. Mm-hmm, okay. Men om det är subtraktion, ni måste omvandla den först i block form. Så har vi 28 plus 3 är 31 kundedelar. Så det är med 14 plus 5, 19 kundedelar. Så har vi 31 minus 19, 12 kundedelar. Mm. Och sen omvandlar det igen tillbaka. Så blir det 1 och 5 kundedelar. Hundedelar. Okej. Okej, nu har jag fattat. Nu har ni fattat. Mm. Om det var någon punkt där det skulle multiplicera istället för minus, hur kan man räkna då? En gång till. Jag menar den minustecken som står där. Om man multiplicerar den istället för att göra dividera. Dividera. Byta plats till multiplicera. Nej. Vi går igenom multiplikation imorgon. Okej. Okay. Inte nu. Det här som är viktigt som ni måste kunna idag. Yes. Mm. Frågor? Frågor? Nej. Jag ska bara berätta en sak till er. Jag ska bara ta bort den här. Innan vi avslutar. Jag ska bara stoppa inställningarna. Jag ska bara